Frälsningshistorien del 3. Egypten och Exodus. Datering 1800 f.Kr. Till 1446 f.Kr. Narrativ bok, andra Moseboken. Förbund, fjärde förbundet, en helig nation. Av frälsningshistoriens 6 totala förbund. Färgens betydelse, röd, det röda havet. Världsmakt, Egypten. Kontextualiserande böcker, tredje Moseboken. Sekulär historia, Hammurabis lagar 1760 f.Kr. Första urbana civilisationen i Kina cirka 1600 f.Kr. Det grekiska språket först skrevs cirka 1450 f.Kr. Hesron, Ram, Aminadab, Nashon, Peres. Vad händer? Jakobs ättlingar, israeliterna, förtrycks i Egypten och leds till frihet av Mose. Gud ger israeliterna de 10 budorden vid Sinaiberget och sluter ett förbund med dem. Moses bygger förbundsarken och Guds närvaro är hos Israel. Nyckelhändelser, 3 stycken nyckelhändelser. Nummer 1, Israel förslavade i Egypten. Andra Moseboken kapitel 1, vers 8-22. Efter 4 århundraden kommer en ny farao till makten som bestämmer sig för att vända kursen mot Jakobs ättlingar. Istället för egyptisk gästfrihet inleder han förtryck, slaveri och slutligen folkmord mot israeliterna. Nyckelhändelse nummer 2, den brinnande busken. Andra Moseboken kapitel 3, vers 1 till kapitel 6, vers 30. Gud visar sig för Mose i den brinnande busken, där Mose frågar Herren om hans namn. Han svarar, jag är den jag är. Andra Moseboken kapitel 3, vers 14. Och uppenbarar sitt namn som Yahweh, vilket är relaterat till det hebreiska verbet att vara. Israels Gud är inte bara en lokal gudom, utan den som för evigt är och som håller allt i existens. Nyckelhändelse nummer 3, de 10 plågorna. Andra Moseboken kapitel 7, vers 14 till kapitel 11, vers 10. Efter att farao vägrat att släppa israeliterna skickar Gud de 10 plågorna som kraftfulla attacker mot Egyptens falska gudar i syfte att lära egyptierna och israeliterna att Herren är den enda sanna guden. Detta är en viktig läxa även för Israel, eftersom politismens inflytande har intrat hos dem efter 400 år i Egypten. Introduktion till Egypten och Exodus. Sammanfattning. Den tredje bibliska perioden börjar på 1800-talet f.Kr. Med Jakob, Israel och hans familj som bor i Egyptens land som faraos gäster. Det slutar 400 år senare med att deras ättlingar, Israels folk, befrias från slaveriet och ger sig av från berget Sinai till det utlovade landet. De viktigaste händelserna i denna tidsperiod är uttåget från Egypten, givandet av lagen, Sinai-förbundet och byggandet av tabernaklet. Denna period av Israels historia återges i andra Moseboken. Medan lagarna för tillbedjan som Gud ger Israel vid denna tidpunkt finns nedtecknade i tredje Moseboken. Narrativ. Långt efter att Jakob och hans 12 söner och deras familjer bosatt sig i Egypten, första Moseboken kapitel 45, vers 16-20, reser sig en ny kung. Andra Moseboken kapitel 1, vers 8, till tronen i Egypten och inleder en allvarlig policyändring, en kampanj av förtryck och förslavning av
israeliterna. Andra Moseboken kapitel 1-2 berättar om Moses födelse, hans adoption av faraos dotter och hans efterföljande uppfostran i Egypten. När Moses ställer upp för en medisraelit genom att döda egyptien som slår honom, Andra Moseboken kapitel 2 vers 11-12, kommer nyheten ut och Mose tvingas fly från Egypten till Midjans land. Guds plan för att rädda Israel börjar med att han visade sig för Mose i en brinnande buske. Andra Moseboken kapitel 3. Gud uppenbarar sitt gudomliga namn. Jag är den jag är, Herren. Andra Moseboken kapitel 3 vers 14-15. Guds namn på hebreiska, Yahweh, återges på engelska som Lord, eller på svenska som Herre. Gud ger Moses uppdraget att återvända till Egypten och befria israeliterna från slaveriet. Andra Moseboken kapitel 3 vers 16-18. Och lovade Moses, jag ska vara med dig. Andra Moseboken kapitel 3 vers 12. Faraos första svar på Guds befallning, låt mitt folk gå, Andra Moseboken kapitel 5 vers 1, är att förvärra deras slaveri. Folket måste nu skaffa sitt eget halm och ändå uppfylla samma kvot av tegelstenar. Andra Moseboken kapitel 5 vers 1. Som svar på faraos envisa motstånd skickar Gud 10 plågor över Egypten, vilket visar hans överlägsenhet över faraos makt och Egyptens gudar. Andra Mosebok kapitel 7 till kapitel 12. Vid den 10:e plågan, döden av alla förstfödda av både människor och djur, instiftar Gud påsken genom vilken han skonar israeliterna. Andra Mosebok kapitel 12. Israeliterna lämnar Egypten och vägleds genom öknen av Guds närvaro i formen av en månpelare på dagen och en eldpelare på natten. Andra Moseboken kapitel 13 vers 21-22. Gud delar på ett mirakulöst sätt Röda havet och Israel passerar genom det på torra land medan faraos armé drunknar. Andra Mosebok kapitel 14. Under sin ökenresa klagar folket över brist på mat och vatten, men Gud matar dem mirakulöst med himmelskt bröd, manna och vatten som forsar från en klippa som Mose slår på. Andra Mosebok kapitel 16-17. Folket anländer till berget Sinai, Andra Mosebok kapitel 19, där Gud ger dem de 10 budorden, Andra Mosebok kapitel 20 vers 2-17, av vilka de 3 första hänvisar till kärlek till Gud, de sista 7 till kärlek till sin nästa. Sekvensen är att avsiktligt sätta Gud i första hand, att det ordnar våra liv så att vi mer kan älska dem omkring oss. Denna struktur är prejudikatet för Jesus förklaring av de 2 stora buden. Kärlek till Gud och kärlek till sin näste. Matteus kapitel 22 vers 36-40. Gud ger också förbundslagen som är ytterligare lagar för Israel. Andra Mosebok kapitel 21-23. Sinai-upplevelsen kulminerar med en liturgi som fastställer Guds förbund med Israel. Andra Moseboken kapitel 24 vers 1-11. Folket svär högtidligt att hålla förbundet. Andra Moseboken kapitel 24 vers 3 och vers 7. Och Mose frambär offer och stänker en del av blodet på folket och en del på altaret, vilket representerar Gud. Andra Moseboken kapitel 24 vers 6 och vers 8. Liturgin
avslutas med en nattvardsmåltid där Mose och Israels äldste såg Gud och åt och drack. Andra Moseboken kapitel 24 vers 11. Mose går upp på berget för att ta emot Guds instruktioner för tabernaklet. Andra Mosebok kapitel 25 till kapitel 31. Under tiden blir folket otåliga och gör en guldkalv att tillbe. Andra Mosebok kapitel 32. I strid med det första budet. Mose går i förbön för folket. Andra Mosebok kapitel 32 vers 11 till 14. Och förnyar förbundet med Herren. Andra Mosebok kapitel 34 vers 10 till 28. Mose bygger tabernaklet i enlighet med Guds instruktioner. Andra Mosebok kapitel 35 till 40. Vid invigningen av tabernaklet sänker sig molnet av Herrens härlighet över det och signalerar Guds närvaro. Andra Mosebok kapitel 40 vers 34 till 35. Tabernaklet bevarar alltså Guds heliga närvaro mitt bland sitt folk. Tredje Moseboken ger ytterligare lagar som hänför sig till offrande. Tredje Mosebok kapitel 1-17. Ren och oren mat kapitel 11. Hudsjukdom kapitel 13-14. Försoningsdagen kapitel 16. Hur man utövar rituell och moralisk helighet kapitel 18-20. Den helhet som krävs av präster, kapitel 21. Firandet av liturgiska högtider, kapitel 23. Jubelåret, kapitel 25, vers 8-55. Och välsignelser och förbannelser för att hålla eller bryta förbundet i kapitel 26. Djuroffren ger ett provisoriskt sätt att sona synd och pekar på Jesu Kristi slutgiltiga offer på korset. Några av offren avsedda för tacksägelse och gemenskap med Gud. Tredje Moseboken kapitel 7 vers 11-36. Betydelse. Problemet med avgudadyrkan. Genom de första kapitlen i Exodus, andra Moseboken, finns det en lek med det hebreiska ordet att tjäna, som också kan betyda att arbeta eller att dyrka. Kommer Israel att tjäna farao i slavarbete eller kommer de att tjäna Herren i tillbedjan? Se andra Moseboken kapitel 1 vers 13-14, kapitel 3 vers 12, kapitel 4 vers 22-23, kapitel 5 vers 1-3 och kapitel 7 vers 16. Okay. Kommer de att tjäna Herren i tillbedjan? Guds syfte är inte bara att ge sitt folk socioekonomisk befrielse, även om han ger dem detta, utan att ge dem en förbundsrelation med sig själv. Israels slaveri i Egypten speglar ett djupare andligt slaveri. Efter 400 år i Egypten har israeliterna påverkats av sin politistiska omgivning. De känner inte ens till Guds namn. Se andra Mosebok kapitel 3 vers 13. De 10 plågorna är följaktligen inte bara uppvisningar av gudomlig makt utan är strategiska angrepp mot politism som hjälper Israel och egyptierna att lära känna den sanna guden. Andra Mosebok kapitel 7 vers 17. Många av plågorna korrelerar med symboler förknippade med egyptiska gudar. Till exempel skulle den egyptiska guden Hapi vara beskyddare av Nilen. Men i den första pesten förvandlas Nilen till en källa till sjukdom och död.
istället för en källa till liv. Andra Mosebok kapitel 7, vers 14-25. Av dessa skäl beskriver Bibeln plågorna som domar mot Egyptens gudar. Andra Mosebok kapitel 12, vers 12. Fjärde Mosebok kapitel 33, vers 4. Gyllene kalvens avgudadyrkan påminner om idoldyrkan i den antika Mellanöstern, där nötkreatursymbolen antyder makt och sexuell virilitet. När andra Moseboken säger till oss: och folket slog sig ner för att äta och dricka och började sedan förlusta sig. Andra Moseboken kapitel 32, vers 6 antyder det den sexuella omoraliskheten som ofta åtföljde idoldyrkan. Den helige Paulus beskriver på samma sätt girighet som avgudadyrkan. Kolosserbrevet kapitel 3, vers 5. När vi har en oordnad önskan om något, blir det en idol som regerar över våra hjärtan och sinnen. De levitiska uppoffringslagarna tillsammans med dietrestriktioner och sabbatshelgen inleder ett grundligt program för separation från andra nationer. Israel kommer så småningom att kallas att vara ljus för nationerna, säger Jesaja kapitel 42, vers 6. Men i dess nuvarande tillstånd ska Guds befallning för Israel att de ska avskiljas. Ni ska inte göra som man gör i Egypten, där ni en gång bodde, inte heller som man gör i Kanaan, dit jag ska föra er. Ta inte efter deras seder. Tredje Moseboken kapitel 18, vers 3, och se även Tredje Moseboken kapitel 20, vers 23. Det gudomliga namnet. Det gudomliga namnet Yahweh, som uppenbarades för Moses, härstammar från det hebreiska verbet att vara. Innebörden är att Gud är den som är, i yttersta bemärkelsen. Skapade varelser däremot existerar inte i sig själva, i oss själva. Snarare tar vi emot existensens gåva från den som är Gud. Som en analogi kommer en metallstav som placeras i en eld så småningom att bli glödhet. Okay? En metallstav som placeras i en eld så småningom att bli glödhet. Men staven är inte källan till värmen. Den tar emot sin värme från elden. Så också med skapade varelser. Vår existens är ett deltagande i Guds varande. Att vara i Guds, att vara Guds uppenbarelse av sitt namn för Israel lär dem en djupgående läxa. Israels Gud är inte en lokal eller stamgud. Han är himlarnas och jordens skapare. I detta ljus kan vi bättre uppskatta kraften i Jesu ord i Johannes evangeliet. Sannerligen, sannerligen säger jag er: jag är innan Abraham var. Johannes kapitel 8, vers 58. Frasen "jag är" här anspelar på det gudomliga namn som gavs till Moses i andra Moseboken kapitel 3, vers 14. Jesus samtalspartner, om man ska säga, förstår exakt vad han säger, för deras omedelbara svar är att försöka stena honom. Johannes kapitel 8, vers 59. Jesus är Yahweh i köttet. Hängde ni med? Jesus är Yahweh i köttet. Han är Immanuel, Gud med oss. Tabernaklet. Vid invigningen av tabernaklet satte sig härlighetsmolnet av Guds närvaro över tabernaklet. Andra Mosebok kapitel 40, vers 35. I den antika grekiska översättningen återges detta verb episikasio, vilket betyder att överskugga. Samma verb,
förekommer i Lukas kapitel 1 vers 35 vid bebådelsen när ängeln Gabriel säger till Maria: helig ande ska komma över dig och den högstes kraft ska vila över dig. Episikasio. Eftersom hon bär gudsmannen i sitt sköte har Maria blivit ett nytt tabernakel där Gud bor på ett helt unikt sätt. Samma ord används också under Kristi förklaring. Jesus transfiguration på berget där ett moln överskuggade dem, episikasio, Matteus kapitel 17 vers 5, Markus kapitel 9 vers 7, Lukas kapitel 9 vers 34. Jesus är också det nya tabernaklet. Se Johannes kapitel 1 vers 14, Matteus kapitel 12 vers 6, vid vilket Gud bor mitt bland sitt folk. De 10 budordens företräde. De 10 budorden har alltid haft en företrädesplats i kyrkans moraliska kateches. Kristna har länge förstått att lagens gåva till Moses är uppdelad i morallagen, rituella lagar och rättsliga lagar. Den moraliska lagen återfinns främst i de 10 budorden men också i texter som tredje Moseboken kapitel 19 vers 18. I budet att älska sin nästa som sig själv. Den rituella lagen hänvisar till frågor som de liturgiska offren, rituell renhet och ren och oren mat. Den rättsliga lagen inkluderar olika rättspraxis och bestämmelser som hänför sig till det forntida Israels specifika sammanhang. Okay. Det nya förbundet bekräftas och fördjupas den moraliska lagen. Men de rituella och rättsliga lagarna har sätts åt sidan efter att ha uppfyllt sitt syfte. Prefiguration av dopet. Liksom med syndafloden på Noas tid ses israeliternas korsning av Röda havet i den kristna traditionen som en föregångare till dopet. Första Korinterbrevet kapitel 10 vers 2. Återigen förstör vattnet ondskan, det vill säga faraos armé, och blir därigenom ett medel för frälsning. Prefiguration av eukaristin. Mannat, den mat som Gud ger dagligen för Israels resa, förebådar eukaristin, nattvarden. Se Johannes evangeliet kapitel 6 vers 49. Detta manna upprätthåller Israels folk tills det att de når det förlovade landet, varefter det kommer att upphöra. Josaja kapitel 5 vers 12. Så i det nya förbundet för Jesus oss genom ett nytt uttåg, en ny exodus från synden och döden, och upprätthåller oss med eukaristin som mat för vår resa till Guds rike. Varefter vår eukaristiska gemenskap kommer att ge vika för ansikte mot ansikte, gemenskap med Gud. Beskrivningen av smaken av mannat är smaken som honungskaka, andra Mosebok kapitel 16 vers 31. Det är en mycket spännande beskrivning eftersom det utlovade förlovade landet på liknande sätt beskrivs som ett land som flödar av mjölk och honung, andra Mosebok kapitel 3 vers 8. Mannat är en försmak av det förlovade landet. I det nya förbundet är alltså det nya mannat, eukaristin, nattvarden, en försmak av själva himlen. Se katechesen paragraf 1402 till paragraf 1405.
En annan prefiguration och förebådande av eukaristin och nattvarden är påskliturgin, andra Mosebok kapitel 12, som förberedelse för den tionde plågan, de egyptiska förstföddas död, instrueras israeliterna att slakta ett lamm, smetades blod på deras dörrposter och sedan förtärare, ätare. Lammet måste vara en ettårig hane utan lyte, andra Mosebok kapitel 12, vers 5, utan brutna ben, andra Mosebok kapitel 12, vers 46, och se även Johannes kapitel 19, vers 36. Genom att utföra dessa föreskrifter skulle döden passera, gå över de israelitiska hushållen, andra Mosebok kapitel 12, vers 12-3. Denna högtid ska hållas som ett minnesmärke, en åminnelse varje år för att göra det möjligt för varje generation att gå in i denna stora frälsningsakt. Dessa element återkommer i den sista måltiden som är en påskmåltid. Markus kapitel 14, vers 12-15. Medan det inte nämns någon om ett lamm, tar Jesus bröd och vin och säger: detta är min kropp, detta är mitt blod. Markus kapitel 14, vers 22 och vers 24. Jesus är påskalammet. Johannes kapitel 1, vers 29. Första Korintier kapitel 5, vers 7. Som slaktas för att döden ska gå över oss. Liksom med den första påsken fullbordas den nya påsken genom att konsumera, äta lammet, Jesus själv, i eukaristin, i nattvarden. Detta firande ska upprepas som ett minnesmärke som Jesus befaller: gör detta till åminnelse av mig. Lukas kapitel 22, vers 19. Slutligen består närvarons bröd, som det heter, andra Moseboken kapitel 25, vers 23-30. Tredje Moseboken kapitel 24, vers 5-9. Närvarons bröd som förvaras i tabernaklet av 12 bröd som beskrivs som ett minnesoffer och för ett evigt förbund. Tredje Mosebok kapitel 24, vers 5-9. På ett beslöjat sätt förebådar det Jesu verkliga närvaro i den heliga eukaristin, nattvarden. Första Korintier kapitel 10, vers 16. Kristus som källan till det livgivande vattnet. Den helige Paulus drar ett samband mellan Kristus och klippan från vilken Mose förde fram vatten. Första Korinther kapitel 10, vers 3 och andra Moseboken kapitel 17. När Kristi sida genomborrades på korset strömmade blod och vatten fram, Johannes kapitel 19, vers 34, vilket avslöjar att han är källan till livgivande vatten, den heliga ande, Johannes kapitel 7, vers 37-38. Detta gudomliga liv ger oss kraft att uppfylla lagen. Se Hesekiel kapitel 36, vers 24-28. Vilket gör det möjligt för oss att älska som Kristus älskade oss, som den heliga Augustinus skriver: lagen gavs för att nåd skulle sökas. Nåd gavs för att lagen skulle uppfyllas. On the Spirit and the Letter, kapitel 19, vers 34. Frälsningshistorien, tredje förbund, en helig nation, förbundssymbol, de 10 budordens stentavlor, andra Moseboken kapitel 19, vers 56.
kapitel 3, vers 4-10, kapitel 6, vers 7. Lovad välsignelse. Israeliterna kommer att vara Guds dyrbara och utvalda folk. Villkor, håll Guds lag och buden, tecken, påsken, Guds familj, nu en helig nation. Efter att ha lett Israels barn ut ur Egypten under ledning av sin profet Moses sluter Gud ett förbund med dem vid berget Sinai. Andra Mosebok kapitel 19, vers 24. Givet av förbundet åtföljs av en kraftfull manifestation av Guds närvaro, en teofani, där folket hör Guds röst och förbundet förseglas, fastställs med heliga riter. Bibeln berättar sedan om innehållet och den tidiga historien av detta förbund under de 40 åren av Israels resa i öknen, som börjar i Andra Mosebok kapitel 25 och fortsätter till slutet av Femte Moseboken. Uttåget ur Egypten och förbundet vid Sinai-berget bekräftar Herrens förbundskärlek till Abrahams, Isak och Jakobs ättlingar. I detta förbund genom Mose ger Gud Israel en mycket större kunskap om sig själv och sina vägar och erbjuder dem ett extraordinärt privilegium. Om ni nu lyssnar till mig och håller mitt förbund ska ni vara min dyrbara egendom framför alla andra folk. Ty hela jorden är min och ni ska vara ett rike av präster och ett heligt folk som tillhör mig. Så Gud har uppenbarat mer om sig själv i det här förbundet. Det är anmärkningsvärt att detta förbund skiljer sig från Guds förbund med Abraham i åtminstone två viktiga avseenden. För det första är Sinai-förbundet villkorat. Det innehåller lagar som, om de följs, kommer att resultera i välsignelse. Men om de överträds kommer det att få negativa konsekvenser, en förbannelse. För det andra sluter Gud detta förbund med en nation, Israels folk, snarare än med en individ och hans ättlingar. Sinai-förbundet upprättar ett band som är både vertikalt, alltså upp och ner, med Gud och horisontellt från sida till sida med alla israeliter, inklusive framtida generationer. Det gör Israel företagsansvariga för att hålla förbundet och inkluderar lagar som förkroppsligar det företagsansvaret, till exempel Femte Mosebok kapitel 19, vers 1-13. I likhet med andra förbund mellan mäktiga kungar och mindre mäktiga nationer under det andra årtusendet före Kristus, kallade Susrein-vasallförbund, börjar Sinai-förbundet med en inledning och en ingress som identifierar den stora kungen som sluter förbundet och minns vad han har gjort för folket som är hans förbundspartner. Ni har sett vad jag gjorde med egyptierna och hur jag har burit er på örnvingar och fört er hit till mig. Andra Mosebok kapitel 19, vers 4. Jag är Herren din Gud som förde dig ut ur Egypten, ut ur slavlägret. Andra Mosebok kapitel 20, vers 2. De huvudsakliga bestämmelserna i Sinai-förbundet följer: vi känner dem som de 10 budorden. Andra Mosebok kapitel 20, vers 3-17. Efter detta kommer olika lagar som styr Israels liv som nation. Se Andra Mosebok kapitel 21 till kapitel 23. I ritualen för fastställandet av förbundet som följer förklarar folket: allt vad Herren har sagt vill vi göra. Andra Mosebok kapitel 24, vers 3. Efter att ha offrat ett oxoffer
häller Mose hälften av djurens blod på altaret och stänker den andra hälften på folket och säger: se blodet av det förbund som Herren har slutit med er i enlighet med alla dessa ord. Andra Mosebok kapitel 24, vers 68. Han läser sedan ur förbundets bok, det vill säga lagen, och folket förkunnar än en gång högtidligt: vi vill göra allt vad Herren har sagt och lyda honom. Andra Mosebok kapitel 24, vers 7. Detta sätter Israel under ed att uppfylla sin del av förbundet. Slutligen förseglas förbundet med en helig måltid i Guds närvaro. Mose, Aaron, Aarons söner och de 70 äldste i Israel såg Gud och åt och drack. Andra Mosebok kapitel 24, vers 11. Därefter går Mose och hans assistent Josua upp på berget för att ta emot stentavlorna från Gud. Andra Mosebok kapitel 24, vers 12-18. Andra Mosebok kapitel 25-31 lägger till detaljerade instruktioner om tabernaklet och dess inredning och om ritualen för prästvigningen. Tredje Moseboken innehåller ytterligare detaljerade instruktioner om offer, rituell renhet och helighet. Fjärde Moseboken berättar om Israels 40 år i öknen och innehåller ytterligare några lagar. Den sista av de fem Moseböckerna, femte Moseboken, Deuteronomy, som ordagrant betyder andra lagen, upprepar de 10 budorden såväl som andra lagar och uppmanar israeliterna att troget hålla förbundet. Det sista avsnittet av femte Moseboken innehåller instruktioner för en högtidlig förnyelse av förbundet i Kanaan. Femte Mosebok kapitel 27 och en lista över välsignelser och förbannelser som kommer över folket beroende på deras lydnad eller olydnad mot Guds befallningar. Femte Mosebok kapitel 28. Femte Mosebok kapitel 30 förutsäger Israels slutliga misslyckande att hålla förbundet och om det är nederlag och exil som kommer att följa. Icke desto mindre ger samma kapitel hoppet att Gud kommer att förlåta sitt folk när de omvänder sig, föra tillbaka dem till sitt land och omskära deras hjärtan så att de kommer att älska Herren av hela sitt hjärta och sin själ. Se femte Moseboken kapitel 30, vers 6. Medan de 10 budorden är centrala i förbundet förstår Israel sig vara bunden av alla lagar som finns i Toran, de 5 Moseböckerna. Den helige Thomas av Aquino särskilde 3 typer av lagar inom Moseböckerna: moralisk, ceremoniell och rättslig. Dessa skiljer sig åt i det sätt de uppfylls i det nya förbundet. De moraliska föreskrifterna i Mose lag förblir giltiga som normer för uppförande som Gud håller människor ansvariga för. De ceremoniella föreskrifterna, regler om offer, rituell renhet, ren och oren mat, högtider under det gamla förbundet, fungerar som typer som förebådar Kristi offer och dyrkan av det nya förbundet. De rättsliga föreskrifterna, regler om hur man straffar olika brott eller dömer i tvister, styrde Israels liv som nation vid ett visst ögonblick i historien. Även om de varken är universella eller tidslösa som lag, innehåller de många principer om bestående värde, till exempel deras insisterande på opartiskhet och på behovet av 2 eller 3 vittnen i rättsliga förföranden.
Se tredje Mosebok kapitel 19, vers 15. Femte Mosebok kapitel 19, vers 15. Och deras oro för de fattiga och de utsatta. Femte Mosebok kapitel 15, vers 7-11. Och kapitel 24, vers 19-24. Så, förbundet som gavs vid Sinai förblev Israels civila konstitution så länge som de fortsatte som en självständig nation. Det förblir dess religiösa konstitution till denna dag. Naturligtvis växte den lag som den inkluderade med tiden som svar på förändrande omständigheter. En del av den utveckling är synlig i Bibeln själv, till exempel femte Moseboken, som betyder den andra lagen. En del av det uttrycktes i traditionella tolkningar och sedvänjor som utvecklades, som senare beskrevs som de äldstes tradition, Markus kapitel 7, vers 35, eller den muntliga Toran. Israels historia som återges i domarböckerna till andra kungaboken och som refereras till i profeternas böcker inkluderar några fall av stor trohet mot förbundet, men det finns också många exempel på otrohet. Resultatet blev utländsk erövring och landsflykt från det förlovade landet, vilket uppfyllde förbundets förbannelser som hittades i slutet av femte Moseboken. Trogna israeliter som levde i exil gjorde det bästa de kunde för att hålla förbundet och leva enligt Toran. Genom Guds barmhärtighet och i en anmärkningsvärd uppfyllelse av profetior återvände en kvarleva till det förlovade landet och återupprättade de nationella och det religiösa livet. Se böckerna Esra, Nehemja, Haggai och Sakaria. Även om Israel aldrig återfick den status som de hade under Davids och Salomos regeringstid. Men under de svåra århundraden efter återkomsten från exilen växte många i Israel i längtan efter den inre förvandling och det härliga återställandet som profeterna förutsade.